Hej, jag är ridlärare på Östraholms ridhus. Nu har vi lite elever. Kan ni komma allihopa? Jag vill rida på hampen. Ja. Gå hit bara. Nej, kolla på mig. Vem vill du rida? Ja, okej, du får rida här. Ta tyglarna här. Sitt upp, så. Bra jobbat. Ja, okej, nu ska vi fixa stilen. Nu tar vi det lugnt här. Man måste alltid vara noga med hålen så att man prickar rätt så att det inte blir för långa. Det får inte bli för långa eller för korta här. Och så måste man alltid noga att man spänner den så ordentligt så att den inte ramlar av. Ja, okej. Så testar vi dem. Ja, men de passar väl. Ja, då tar vi dem då. Ja, du är så okunnig. Alltså, du borde gå i specialklass. Alltså, du borde gå i specialklass för, jag vet inte vad. Du lär ju ingenting. Nu har du det här. Så, sätt in den och så testar du vilka ställer du upp. Testa om du kan ställa upp, sa jag. Ja, du kan ställa sig upp. Ja, då börjar lektionen. Och så ska vi hoppa då. Ska vi hoppa? Kom igen då. Stå då. Du måste ju kunna någonting. Alltså, har du inget eller? Men, har du spänn? Du har inte spänst i kläderna. Alltså, du har inte spänst. Alltså, du, kära nån. Nu får du faktiskt ha det kokat för du kan inte stå. Flytta på dig. Ja, hur högt vill du hoppa då? 90 centimeter. Nej, nu hoppar du 90 centimeter. Okej, 5 meter blir det. Ja, då höjer vi upp här. Okej, kom fram igen då. Kom igen. Nej. Kom igen då. Du kan ju ingenting. Jag måste komma och visa dig hur man gör. Vad händer det grejer här? Se och lär. Jag kan inte leva med. Kom igen då. Kom in lite. Ja, det händer lite olyckshändelser här. Det här ska man inte ta lära av. Va? Ja, tack Oje för denna underbara tid. Hej!